jag sa i förra videon att jag skulle göra dem på. Så det är det. Här kommer man in. Då är det så här krokdörrssynkningen. Lite saker. Där är det några plattor. Här har jag en sån här spegel. Här har jag min dörr. Så är det en typ mandelsbjörn där. Fram. Där. Så har jag min garderob. Sen har jag 2 sådana lådor som är bra förvaring. Där står mitt objektiv och min kamera. Ett kort och lite sådär. Sen har jag mitt skrivbord. Japp. Min mobil. Lite blandade saker där. Sen har jag en pall här. Som är säng här ovanför. Och där har jag typ en almanacka. Sen har jag typ en liten här som man kan lägga saker. Där under också. Bord. Så kommer vi tillbaka till dörren. Så jag bara skitlitet. Det är ganska litet rum. Ni ser så här, den korta väggen där går därifrån till där. Och min säng är så lång. Så den här väggen går därifrån till där. Så det är inte så långt. Den står så här. Och kolla så är det bara den här. Japp. Men det var den här videon. Och så hoppas vi att ni gillar den.